Changing the mind. Here we go. Sen ser jag om nå. Var det nice med 9-7 eller 2-7 söder också? Vi får se vad de gör. Här är bra. Fuck yes, I love this shit. Ett Söder Force. Alltså alla old times. Innan idiotmättat med isvägen liksom. I don't know. Jag är glad av honom. Looking very nice this shit. Och isvägen kör också. I don't know. Cannot pen that shit.
fucking glorious. Nice! 6 of 5 combined! Good game. Tar vi lite röda vinbär på. Woohoo! An ace! That's exactly what we needed. En liten ace. Och high caliber. Confederate. Se vad det vart för points. 5300 egen damage. 2 kills, 14-13 exp och 2500 assist. Just short them. Very nice. Och 7000 krediter back. Det kan jag betala. Ladies and gents, what can I say? Bra vagn. Baton. Rekommenderas. Fuck yes. Och vi fortsätter med den. Just det.